Välkomna till en ny vlogg. Har ni hört mig använda ordet kaos någon gång förut? Bra, för vi är typ där just nu igen. Det är lite kaos överallt. Jag tror att det regnar. Vi behöver gå ut. Jag ska visa er lite saker. Lite kaossaker som händer. Nej, men jag har ju vetat om att det finns en hel del saker på det här huset som behöver fixas. Därför fick jag också så billigt. Taket är fixat, dörren är bytt, bla bla bla. Jag ska kitta och måla om några fönster i sommar. Vi ska bygga fasaden. Alltså renovera fasaden. Och jag har ett stort frågetecken i mitt huvud just nu. Och därför behöver vi gå ut på utsidan. Välkomna hit, jag hoppas att ni mår toppenbra. Skål, kaffe. Så ska vi gå ut. Jag bara hittat paraply så att inte ni blir blöta där ute. Jag måste köpa nya sådana. Melon, jag vet att Melon har lekt med många av dem och det är mitt fel för att jag har låtit honom leka med dem. Ni går ut. Ska jag försöka förklara kaoset? Paraply. Kom. Här kan ni hålla er under så blir ni inte blöta. Tänker jag. Det borde funka jättebra. Så, håll er under här. Okej. Så, nummer ett. Det var storm här i förra veckan. Mitt växthus blåste då bort, tyvärr. Hej Lovis! Ja, mamma kommer. Mitt växthus blåste bort. Mycket av mina grönsaker blev förstörda. Alltså bröts sönder. Många säger att det går att reparera. Jag är osäker. Så ni ska få se hur det ser ut nu. Vi byggde dit förra ägarens gamla grönsaksstaket byggde vi dit. Och jag har faktiskt inte hunnit göra desto mera där sedan dess. Det ska ordnas det också. Det var kaos nummer ett då. Kaos nummer två. Det är, kolla upp i... Jag måste ändra på kameran, vänta. Alla skit. Fönstret där, högst upp där. Där i kanten där. Det fönstret upptäckte jag när jag var ute och gick en promenad. Nämligen. Ska vi gå in, Lovis? När jag flyttade in hit så... Jag flyttade hit till slutet på januari i år. Fan, det blir blött i alla fall. Vänta, vi ska gå in. Så kan det gå. Ska vi gå in, Lovis? Vi flyttade hit i slutet på januari i år, 2024. Jag köpte huset för 400 000. Och sen så håller vi på att renovera. Men när vi flyttade in hit i alla fall så var det 29 minusgrader. Och det var så fruktansvärt kallt. Det var 6 grader inne i huset. Eftersom att elementen inte fungerade. Ja, mamma... Filma bara och berättar vad vi ska fixa på huset. Buga. Ja. Den där är glasig. Mm. Och vi ska bygga. Det där går man buga. Mm, här ska vi bygga. Kommer du ihåg vilken färg? Ska du visa? Mm. Vilken färg ska vi ha här inne? När vi bygger. Den där är ju... Buga låsa. Låsa där. Det ska bli rosa här inne. I lilla badrummet ska vara rosa. Vad snällt du berättar, Mellan. Det där också gå rosa. Nej, inte där uppe ska det inte vara rosa. Det badrummet där uppe har jag inte riktigt bestämt mig ännu. Men det här badrummet ska bli rosa. Ja, och du. Ja, inte utsidan, men kanske insidan av dörren. Vi får se. Vi får se, Mellan. Men i alla fall, det där fönstret som är där uppe. Nu ska ni gå upp, vi ska gå upp så ska ni förstå... Min confusion är här. För att jag var ute och gick en promenad med Linda. Alltså vet ni, vi flyttade hit i vintern.
Det var alltså sjukligt mycket snö. Ska jag öppna den åt dig? Ja. Det var sjukt mycket snö. Det var riktigt jäkla kallt. Och jag hade fokus bara på att packa upp. Jag höll på med det länge också. Nej, ingen snö nu. Men när vi flyttade in i det här huset så var det snö. Eller hur? Kommer du ihåg det? Men jag åker med min gula burka. Ja, i pulkan jag får åka när det är snö. Men det är ingen snö nu. Det kommer snö igen till vintern. Stormen. Stormen tog vårt växthus. Ja. Tokigt, det har jag också berättat. Du dumma bajsstorm. Bajs. Allt just nu är bajs. Den, där är vi just nu. Nej, men när vi flyttade hit så var det ju, jag hade ju skola som vanligt. Och så fokus bara på att få upp alla dessa hundratals kartonger. Alltså det var så sjukt mycket. Det var mycket frustration i början här. Samtidigt som jag var alltså glad över att ha mitt hus. Men jag lade aldrig fokus på... Vänta, Melon, jag kommer. Ät din pannkaka istället. Jag lade aldrig märke till det där fönstret som jag precis visade. Därför att jag minns inte om jag packade in saker i sidovinden här. Eller om det var någon annan. Och jag skyller inte på någon. Men det där fönstret som jag precis visade utanför. Det är här. Det är igenspikat. Jag har precis tömt den här delen av vinden och lagt allt här. Det jag menar, liksom, nu är det kaos här igen. Det här behöver såklart ordnas för att när jag kollar utifrån nu så ser det ut som att isoleringen som är lagd där är missfärgad. Vilket alltså antyder på att det är starten på mögel. Vilket gör mig lite orolig. Inte jätteorolig. Alltså Stefan jobbar ju som besiktningsman. Han är även snickare. Från början är han snickare som sen jobbade vidare. Eller pluggade vidare och jobbade vidare till besiktningsman. Han har lugnat ner mig jättemycket i det hela. Men man blir ändå lite orolig. Så jag började plocka undan det här. Så tänkte jag att jag skulle skruva loss planken. Men de är fastspikade och jag känner bara så här. Stefan har erbjudit sig att hjälpa mig med det här. Våran gran är där, ja. Så han kommer ikväll. Så förmodligen så... drar vi väl loss den här planken imorgon. Jag tror inte att det är någon fara där i alla fall. Men man vill ändå veta liksom. Och jag tror att det är så att det kanske läcker in vätska från fönsterkanterna. Ja, ja, älskling. Så det är som jag ska granen. Nej, så granen ska vi ha sen när det blir jul, älskling. Vi ska lägga tillbaka den i förrådet när vi har fixat fönstret. Med snö, ja. Sen har vi även bestämt... färgerna. Här har en hint i hallen. Vi ska ha en kombinerad gul och grön hall uppe och nere. Badrummet nere ska bli rosa. Det här är de enda alltså, färgerna som vi har bestämt hittills. Resten av rummen är inte bestämda ännu. Vi klippte hans lugg också idag. Har du klippt luggen idag? Mm. Han ska spara långt som Maja och Ida, men luggen så har vi, den kan vi i alla fall klippa ner lite. Sen mamma, sen. Sen börjar. Varmt. Vi kan hänga upp gardinerna i fönstret i vardagsrummet. Jag har äntligen köpt gardiner. Vardagsrummet har jag också bestämt. Det ska bli ett skogstema. På Rusta har de en jättefin grön tapet. Så skogstapet med, tapet med rådjur och sånt där. Den vill jag ha dit i vardagsrummet. Sen. Den här är Ja, den är varm för att den är igång. Jag ska bara hämta våra tapetgrejer, eller nej, våra gardingrejer, Melon. Jag har köpt gardiner till alla hallfönster också. Och som sagt, fönstren ska skittas om och målas om i sommar. Fasaden ska fixas, ja men det är mycket. Men nu kände jag bara så att det blev kaos i det här rummet och jag ogillar det kopiöst mycket kan jag säga. Och sen tänker jag, just nu är gardinerna långt ner, alltså gardinstängerna. Vi får se om allt sånt här sen eventuellt flyttas, men det här rummet ska göras om. Det enda väggen jag ska ha liksom kvar utan att göra om det på något vis, det är träväggen, för jag tycker den är så otroligt vacker. Men de andra tapeterna ska tapetseras om. Mamma! Vad får jag? Akta undis, akta undis här. Upp här! Kom upp vart då? Ta upp här. Nej. Det går inte. Nej,
tycker att det blir jättefint faktiskt att ha. I alla fall någon form av gardin, även fast det är en kappa och inte vad jag egentligen vill ha. Men, vi får väl se om man gör om allting sen när man inte längre har en lekhörna. Det blir som ett helt annat rum när man... Kolla vad fint med här legardiner! Mina två stycken har vi köpt. Vi har köpt fler gardiner också till hallarna, men det tar vi inte nu. Supernöjd. Det enda jag saknar nu, det är mina blommor och sånt där i fönstren, men det får helt enkelt vänta tills Undis blir lite större. Eller ja, det är snart nästan god lunch. Det är mest planerat hur vi ska göra här. Stefan kom sent igår kväll och så bad jag honom gå in här och kika. Ni ser ju vad ljus där. Han har tagit bort plankorna här. Han tog bara med handen, de satt inte ens fast ordentligt. Men han sa att anledningen till att förra ägaren har gjort så här är för att det är två glasfönster här och för att det inte ska bli kallt. Men det är ingen mögel här överhuvudtaget. Vilket känns bra, men det här behöver kittas om. Så det, vi ska dra iväg och handla lite grejer så vi kan kitta fönstret. Ja, jag kommer. Jag ska sätta på mig strumpor bara. Så känns det i alla fall positivt. Och sen så ska jag i ordning på den här väggen. Men den här ska få vara som den är, för jag tycker det är så vackert med trät. Ja. Så det blir bra det. Kolla vilken lång skruv. Jättelång. Där borta ser du vad Stefan väljer för skruv. Ska vi köpa en kartong med skruv? Jag är så sjukt låg på energi. Jag fick veckan mellan så nu ska vi in och köpa resten av grejerna. Sen ska vi upp några andra butiker också. Va? Skruv. Sista butiken, vi ska in på Rusta. Eller nej, vi ska in på matbutiken också. Vi ska grilla ikväll, tänkte mig. Men nu ska vi in på Rusta och köpa färg till Viggo, till hans rum. Ja. Mamma aktar dig, mamma. Mamma aktar sig. Bra jobbat. High five. Jag har vilat. Alltså jag tror att jag har sovit en timme. Och jag känner mig verkligen inte bra i kroppen. Jag känner mig som att jag är sjuk för att jag inte vet vad det är för sjuk. Alltså att kroppen är inte bra. Så är det. Vi kom hem. Så gick jag la mig på soffan. För huvudvärken var så extrem. Så jag bara, jag måste lägga mig på soffan en stund. Jag har tagit Alvedon. Huvudvärken är borta nu. Men så vaknade jag idag. Jag har haft samma känsla när jag vaknade igår. Och samma känsla när jag vaknade idag i morse. Och nu. Ni vet att man är tung, trött i kroppen. Och jag känner, det känns bara som att jag är... Kroppen är inte helt kry. Den känslan har jag. Att man är alltså, tung. Allting är segt. Jag kommer inte riktigt igång. Och det är så drygt. För att vi... Vi ska ju renovera och grejer. Nu har Stefan stått och milpreppat mat och han har påbörjat där ute. Så han och William håller på att renovera fasaden här ute nu. Och känner typ skuld för att jag inte är där och gör det. Typ så. Och jag mår verkligen inte bra i kroppen.
Jag vet inte vad det är för fel. Eller fel kanske inte är. Det kanske bara att jag, det blir för mycket senaste tiden, förstår ni? Ja, jag gjorde ordningen till kopp kaffe i alla fall och stängde att jag kanske kommer igång. Vet jag, att jag liksom har ett skov med PPP igen och att jag får värmeutslag så fort jag är ute, så bara får jag stora så där svullnader över kroppen. Ja, oh, gott. Vi går ut, ska ni få se. Hållning, mamma. Ja, den är... Grannarna har fest, de har världens jäkla dunkadunk musik, så därför kan jag inte ha någon musik igång. Nu har han väl hållit med på att byta låt, men det är riktigt hög musik och då blir det ju copyright, så ni får stå ut med att det är lite musik här ute. Jag mår lite bättre nu. Jag vet inte vad det är som gjort att jag har mått så fruktansvärt bajs. Men vi ska ha lite sallad också.
Så här ser det ut just nu. Det går framåt. Vi har ätit en fantastiskt god middag, men hon ligger och sover. Jag har spelat in, jag har spelat in spegelövning nummer 6. Jag tänkte bara visa för er. Vi har ju varit i återvinningen och frågat dem så här: tar ni emot asbestskivor? Jag vet, och Stefan vet också, att asbest är skitfarligt. Det är riktigt, riktigt, riktigt farligt. Och därför har verkligen fullt fokus varit på att få ner de här hela. Och om man bara, alltså väggarna här, de är inte världens bästa. Ni vet ju, ni ser ju hur det ser ut. Men om man trycker in väggarna så har man liksom kunnat tagit en hammare och dragit loss. Därför har jag inte filmat någonting utav det här. För det har varit full fokus på att få ner plattorna hela. För att så länge eternitfasaden, alltså plattorna är hela, så är de inte farliga. Så det enda jag vet att om, det är att jag måste få ner plattorna hela. För säkerhetens skull. Jag har använt en sån här mask med handskar, fullmunderad. Och bara att jag har haft fokus på att få ner plattorna hela. Och här ligger de. Ni ser ju. Här är plattorna. De måste ligga i dubbla förpackningar genomskinlig plastpåse. Tja, hej! De måste ligga i dubbla genomskinliga påsar, och då får man lämna in dem på återvinningen. Så mitt fokus har verkligen varit att få ner, och jag har liksom sagt till alla här hemma att jag gör det här helt själv. Det är mitt ansvar, det är mitt hus. Stefan har ju varit lite emot det. Han bara, nej, jag fixar det. Jag bara, nej, det är mitt hus, jag fixar det. Så nu ligger i alla fall de hela eternitplattorna ligger i genomskinliga påsar. Och ja, vi har tagit ner hälften av dem. Hälften är kvar. Jag kommer fortsätta med precis samma modell sen. Få ner dem hela fina, för då är de inte farliga. Det är när de bryts och asbesten kommer loss ifrån plattorna som de är jättefarliga. Så länge de är hela så är de inte farliga. Och det är därför jag tänker kvar eterniten på resten av huset också. För att jag har hela plattor. Anledningen till att jag valde att ta bort plattorna som var här, det är ju för det här var där den gamla balkongen har varit. Det är trasigt. Och det är därför vi lägger på det här. Och ovanpå det här sen ska vi använda Bäckers. Heter det så? Nej, Demideck. Demideckfärg ska vi använda ovanpå här, som också är grå. Så det ska målas 2 omgångar också. Men det känns riktigt bra faktiskt. Stefan håller på att sätta fast min lampa som han råkade ta sönder. Han berättade precis det. Jag råkade ta sönder. Men det gör ingenting. För att jag kan köpa en ny. Det var den här som gick sönder. Den. Fan, de är riktigt fint här, älskling. Riktigt, riktigt, riktigt fint. Och de har haft ett riktigt bra teamwork. Han och Ville. Blir det bra med de här? Alltså, de ska ju vara foder där. Det är därför jag sätter dem där. De kommer inte synas. Mm, du menar så. Mm. Vi köpte de här skruvarna idag. De hamnar liksom in här emellan. Ser ni skillnaden? Här har William skrapat förresten. Och sen så hade vi såna här kvar från tidigare. Och jag sa att vi kan lika använda de här, för att i och för sig öppna i butiken imorgon. Men imorgon ska det regna. Så vi skulle behöva få upp till kanten här, typ. Och där fönstret ska jag sitta om. Ser ni det här? Förlåt, hur stör. Det här ska jag sitta om. Thank you.
för vi kommer inte få plats. Jag måste höja stegen. Nej, men du gör inte så där. Gå ner. Det var Madicken. Madicken. Ja. Mm. Det är bra. Håll i det. Ja. Så. Jag tänker ha så här. Kolla här. Alltså visst blir det vackert. Nej men alltså. Och helt till mig vad vackert det blir. Helt magiskt. Alltså nu älskling. Så ja. Fort vi får täcka för det här förstå. Ja, the magic is happening. Ja. Nu tog skruven slut. Så det här är vad vi har gjort då. Innan man måste köpa mer skruv. Men alltså kolla det är ett helt annat hus. Kan jag inte förstå. Alltså förstå Stefan när vi var första gången. Och du besiktade huset. Mm. När vi fick klättra upp för den här konstiga ställningen. Ja. Det fanns ingen trapp. Det var vildvuxet, taket läckte in. Dörren blåste in och trasigt glas i och nu håller vi på att fixa fasaden. Nej men alltså det här är ju helt magiskt. Det är verkligen helt magiskt. Han måste betrakta på avstånd vet ni. En snickares grej i livet. Vad säger du älskling? Kommer betrakta på avstånd. Kommer betrakta på avstånd. Han bara, nu går vi betraktar. Syns något? Ingenting. Ingenting. Ser precis lika skitigt ut som det alltid gjort. Tycker inte att det bra syns? Jobbat. Bra jobbat. Här. Det är asfint. Jävla fint det. Mm. Ett helt annat hus. Du läxat av mamma. Missade jag det? Ja. Vill du ha din yoghurt som du köpte igår? Jag vill kissa. Går du kissa då? Vill du ha en sån här sen? Skruven tog i slut igår så vi ska köpa lite mer skruv och vi ska... Mätte vi nu hur många hyllor jag ska köpa? Men det borde ju finnas plats för tre. Ja, det gör det lätt. Ja, men då köper vi tre. Det börjar regna igen här. Ni ska få se hur långt det har kommit nu. Sen, nu tar vi en paus och nu behöver vi bygga en ställning. Nu är det så häckt upp att... Alltså ser ni? Det här sista som är kvar nu. Men vi behöver bygga en ställning för att nu är det så pass högt upp att det blir läskigt. Så nu tar vi en paus tills vi har en ställning och fortsätter inomhus. Men Lina är här med tjejerna. Och ja, Undis lite rädd för Jock. Men ni kan säkert klappa på den i alla fall. Ja, vi ska fortsätta in i alla fall. Ta en kaffe med Lina. Och sen så är det kattvind och Viggos rum. Mamma, jag nu vet ni vad kommer hända på under vloggveckan. Ska du ha hela? Nej. Det är galen. Men jag tycker fortfarande det passar bra i rosar. Men du, hade vi en snodd? Du har massa snoddar här. Ja, det tänkte jag så att vi kan sätta upp. Och så ska vi ha den här tomma kartongen här. Den där. Ska
Den här ska vi packa in i de ungar. Vilken? Den. Vi får packa försiktigt då. Varför då? Ska visa. Den. Här. Eller. Ska vi, alltså. Nej, det som är här på hyllorna ska vi packa ner. Ni ska få. Stefan är ju så söt för att jag berättade för honom att vi skulle riva ner här för att kolla ju. Och så var jag på toaletten och han bara, det var färdigt. Han bara tog tag med handen. Så han har ju tagit bort det här, alltså det här förfönstret en gång redan. Och jag bara, men jag skulle visa på vloggen när du gör det. Det kan du sätta dit igen. Så vi ska ta bort det här nu. Han bara gjorde så här. Tydligen. Satt inte fast med så. Så det är två glasfönster här. Det är därför de har täppt för här. Jag blir lättad. Det är ett fönster där för man ska kunna se här inne lite bättre. Och här, gumman. Det här, vi ska ta bort det här sen. Men vi måste ta bort hyllorna här först. För att vi ska ha andra hyllor här. Så allt det som är uppe på hyllorna, det är det vi ska packa ner. Ska vara rosa hyllor? Nej, vet du, det är typ metallhyllor, vet du. Att han har haft en bänk här, en skämsbänk till fönstret. Så har ungarna fått suttit här och spana ut och bara, ja. Där ute leker kompisarna. Här, vi får sitta här och skämmas i en liten vrå. Det ser verkligen ut som att det är en skämsbänk liksom det här. Som man hade förr i tiden. Så här ser skambrån ut. Stort där. Vad är det här då? Det här ska vi ta bort också. Jag kan lägga det här. Nu ska vi bara in gipsskivorna och gipsa in allt det här förutom den här sidan utav väggen. För den vill jag ha som den här. Jag tycker den är så otroligt vacker. Men alla andra sidor ska gipsas in. Och det här fönstret ska ju kittlas om sen som sagt. Men alltså kolla. Last space. Det här ska alltså bli ett förråd med massa hyllor här. Förmodligen kommer jag köpa någon hylla även dit. Någon annan hylla eller byrå eller någonting. Men jag tänker att här ska jag ha istället för alla kartongerna. Så alla kartongerna som är här behöver jag ju gå igenom ännu en gång. Ja, det blir bra i slutändan. Känns bra att vara igång. Jag har lite ågren över. Att det är så mycket saker i sovrummet. Jag gillar inte det. Men det är bara en kort period för att tänka. Så. Bära ut allt det här bråtet och sen börja gipsa. Du är rolig du. Nej, men det är jättekvavt. Ja, jag vet, det är jättekvavt. Så här har vi kommit nu då. Jag har precis kört killarna till gymmet för att Ville
Jag tyckte det var jättejobbigt att nätet helt plötsligt blev dåligt. Och det, nätet fungerar ganska bra. Vi ska köpa en förstärkare tills vidare, låna Stefans förstärkare sen. Men jag ska köpa en förstärkare, en sån här wifi, Reuter, förstärkare, någonting. Vi hade en sån i Stockholm, men den var skitdålig. Så sån ska vi köpa till killarna. Men så jag sa det, vad fan, ska jag dra iväg och träna då? Så de drog iväg till gymmet nu. Vi ska färdigt det här. Jag funderar på om jag ska börja montera hyllor, för att jag behöver få upp. Jag ska köpa en byrå dit bort. Jag kollade lite grann på nätet på en stund. Men jag behöver få upp hyllorna här, tänker jag. Visst, man skulle vilja måla det här och hålla på. Det här funderar jag sen på att ha som kontor senare. Det skulle vara jättemysigt att ha det här som kontor. Men jag funderar på, jag ska kolla med Stefan bara, men det är lugnt att jag börjar montera hyllor. Man kanske behöver vara två på de här hyllorna, inte vet jag. Jag mår bara inte bra av att det är så här stökigt. Fan, det är kaos precis överallt här just nu. Men vloggveckan är igång, så även fast jag avslutar här nu så får ni följa med det här kanske resten av veckan. Alltså det är verkligen saker överallt. Jag gick precis igenom med Viggo hur vi ska påbörja hans rum nu i veckan också, vilket han är helt med på. Vi har köpt massa grejer till honom, till rummet. Så där är hyllorna som ska vara i klädkammaren eller i förrådet där på sidan. Jag fick upp ett par, eller en gardinkappa även här. Jag har köpt samma färg till alla fönster i hallen, trodde jag, kom jag på. Jag tänkte att vi bara hade två fönster här, men det är ju faktiskt två fönster och en dörr. Så jag antar att dörren blir utan gardin. Ja, som sagt, det är verkligen kaos här just nu. Imorgon ska vi fixa hyllorna, tänkte jag. Så här ser det ut här just nu. Så här ser det ut här. Tanken är att gipsa in hela den här väggen som går här. Den här ska vara som den är. Och sen så ska det målas. Men, eller jag vet faktiskt inte vad jag ska måla. Jag får ångest bara tanken på att låta allting vara i rummet som det är just nu. Så vi får se om vi ska ha fokus på målare nu. Eller om vi målar det sen. Eller hur vi ska göra. Jag har inte ens köpt färg till att måla det här. Precis nätat in det där fönstret är öppet. Det är så kvavt så att det är immigt i mitt sovrumsfönster. Men när jag inte är i sovrummet så vågar jag inte ha fönstret öppet och mellan är där. Så då låser jag det. Men det här fönstret är öppet nu och så är det ett myggnät därför. Så det inte kommer in några insekter. Och med det sagt så tänker jag vänta på att Stefan har duschat klart så att jag kan gå in och duscha. Och avsluta den här videon. Den här kommer komma upp på onsdagen. Måndagen är Ullared, tisdagen är Hål. Det här är onsdagen. Torsdag, fredag, lördag, söndag. Så jag kommer förmodligen vlogga måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Och så blir det även helgen, för att helgens vlogg kommer komma på onsdagen veckan efter. Så det blir ju vlogg hela veckan lång. Och ja, ni vet ju det här laget vad vi kommer hålla på att göra. Vi kommer renovera. Vi ska storhandla, vi ska mealpreppa, fortsätta renovera och så vidare. Så jag hoppas att vi ses under veckans gång. Tack för att du har kollat på den här. Mina barn som låter. Tack för att du har kollat på den här vloggen. Vi ses snart igen. Puss, kram. Hej då.